Står där med Niklas Glader, skridskocoach den här veckan samt förra veckan på Super Challenge. Ansvarar för skridskoåkning och skillspassen. Vad är det du gör för någonting? Den här veckan har vi lite färre pass än förra, som var Super Challenge Week. Men vi jobbar mycket med grunder, åkställning, kroppskontroll, balans. Och bygger vidare på det, skapa fart, mycket explosivitet, ta vara på varje skridskoskär. För att sedan sätta in det i matchsituationer. Vilket behov upplever du att det finns av den här typen av träning, just specifik skridskoåksträning? Jag tycker det är jätteviktigt och det är ett stort behov och det blir mer och mer för varje år som går. Spelarna förstår vidden av det här och hur viktigt det är att röra sig smidigt och ta sig fram på bra sätt på isen. Under säsongen så har jag förstått att du jobbar en del individuellt, lite med lag också. Hur ser din säsong ut? Min säsong är väldigt intensiv under sommaren framförallt och under alla lov. Mycket camper och när proffsen har möjlighet att jobba och slipa på detaljer. Under säsong sen så är det mycket lagbesök, lagenheter, individuella ispass med spelare. Och även under landslagsuppehåll och speluppehåll så jobbar vi med de äldre, större killarna. Vad kan det vara för exempel på spelare som du jobbar med? Jag jobbat en hel del med Christian Folin, spelar Philadelphia Flyers nu. Alexander Johansson som är lagkapten här i Färjestad har jobbat under sommaren med. Härligt. Hjärtligt tack för att du är här. Tack för att jag får komma.